När jag kommer ut till en IVA-avdelning så har ju redan det värsta hänt för närstående. Det värsta som kan hända, det är döden. Deras anhörig har avlidit. Det man vill är att ta reda på den avlidnes vilja i den här situationen. Någon har gått bort hastigt och det finns en möjlighet till en eventuell organdonation. Och då gör vi allt för att ta reda på vad den avlidne hade velat. Man tittar i donationsregistret. Man pratar med närstående och man ser om de hade ett donationskort. Och allting gäller lika mycket. Och sen kan det vara att närstående vet inte riktigt, men de behöver också prata. De behöver prata med varandra, kanske någon kompis till den som har gått bort. Och då kan det vara små saker som att någon säger, ja men jag vet, vi tittade på tv ihop och då sa han så här. Och då blir alla så lättare. Och vad skönt, då vet vi. Det är väldigt viktigt att man pratar om organdonation. För det betyder omtanke av de som finns kvar. Omtanken att man vet vad den avlidna hade önskat. Och det faller en tyngd från axlarna på de som är kvar. De känner sig trygga om de vet det. När närstående har förstått att det kan bli en organdonation, då har de mycket praktiska frågor. De vill veta hur det går till, tider, vad händer nu, vad kommer vi göra. Det är en operation som sker väldigt värdigt, väldigt respektfullt. Man kan känna i luften att det är en annan operation, det är inte som vanligt. Jag brukar vara noga med att berätta precis allt vi vet. Vården ska vara helt transparent.